extremt konkret då. Jag tror att många låser sig liksom, att när någonting väl händer, då handlar det om att bara kliva ut och agera istället för att bara stå och frysa. Så. Det här har inte räddat så många liv. Nej, men man låser sig nog vad gäller hjärt- och lungräddning. Men man låser sig också just det här med frågan om organdonation, för många blir rädda när man tänker på frågan. Ja. Vad tror du det kan bero på? Jag tror rädslan, jag tror att man inte är uppskriven i ett organdonationsregister beror på två saker egentligen. Den ena är rädsla, men den andra är helt enkelt att det är någon slags bekvämlighetströskel som man måste gå över. Att det är ju faktiskt ett initiativ jag måste ta. Det är inte bara att sitta hemma och känna, okej, jag är med. Utan jag måste ju någonstans söka upp aktivt. Någonstans att skriva upp mig på. Och det kanske inte har varit så tillgängligt för den stora massan tidigare. Det man hoppas med er verksamhet är ju att det ska bli tillgängligt. Verkligen. Och att folk ska känna till att det är så här man gör. Och det är lätt. Då tror jag att jättemånga fler skulle våga och orka ta det pyttelilla steget som det faktiskt är. Det här med rädslan tror jag har att göra med ganska triviala saker egentligen. Jag tror att vi i vårt västerländska samhälle som vi lever i Sverige idag, vi tror någonstans att vi är vår kropp. Därför så är det svårt att förlika sig med för en del att bli kremerade till exempel. För vi känner, oj nej, eller inte upp min kropp, då försvinner jag ju. Eller organdonation. Tänk, nej vad hemskt, någon skär i min kropp och tar min njure eller mitt hjärta. I tron om att vi förlorar oss själva efter döden, vilket är en paradox på något sätt. Men jag tror att det här med att vi förlorar oss själva om någon tar vår kropp eller ett organ i vår kropp, det är bara en illusion. För vi är så mycket mer än vår kropp. Det går inte att sätta ord på vilka vi är. Vi är så fantastiska, var och en av oss. Så varför begränsa sig till tankarna om att vår kropp skulle vara ett på något sätt? Där tror jag. Den äldre generationens organ borde vara mindre attraktiva än den yngre generationens organ. Eller? Stämmer det? Man kan säga att en lever kan leva ungefär 150 år. Så organen i sig har en lång livslängd. Ja. Men det är liksom kroppens andra funktioner och vad du drabbas utav och som gör att de blir nedsatta. Så att, egentligen säger man det att det finns ingen åldersgräns eller levnadsvanor eller någonting som begränsar att du kan säga ja till organdonation. Då känner jag att bara för att jag fyller 44 år så är jag fortfarande välkommen. Ja, definitivt.